Lyssna endast på den här inspelningen när du är på ett ställe där du kan vara i fred och slappna av. Lyssna inte heller på det här när du kör bil eller på annat sätt behöver din fulla uppmärksamhet, eftersom du snart kommer vara väldigt avslappnad. Välkommen till den här stunden som du har valt att ta för dig själv och ta en resa i den här underbara och mystiska världen som är ditt undermedvetna sinne. Tanken är att vi kommer ta hjälp av ditt undermedvetna med att få dig att bli av med smärta och obehag och samtidigt glida över till en djup och skön sömn. Inom bara några minuter kommer du att märka att du märker att du är extremt avslappnad. Till och med mer avslappnad än du någonsin trodde du kunde bli. Och du kommer att låta den avslappningen övergå till en djup och skön återställande sömn. Och när du nu har bestämt dig av en speciell anledning att lyssna på den här ljudfilen, så kommer du få mer behållning av det som kommer och du kommer därmed bli mer och mer avslappnad. För den resan som stundar, den tar vi tillsammans, och vart du än går kommer min röst att vara med dig. Och om jag nämner olika kroppsdelar på din kropp, vill jag att du börjar föreställa dig att du känner att den kroppsdelen börjar slappna av fullständigt. Det är enkelt att känna att man del för del verkligen börjar slappna av. För att hjälpa dig, tillgodogöra dig allt värdefullt som ditt undermedvetna kan hjälpa dig med. Och få med alla de otroliga resurser som finns i ditt undermedvetna upp till ytan. Vill jag att du börjar följa min röst när jag tar dig igenom en vilsam och intressant resa. Och för att hjälpa dig att slappna av helt och därmed komma åt de här resurserna du har i ditt undermedvetna, vill jag att du börjar föreställa dig att du ligger och vilar i en mysig glänta i en underbar trollsk och magisk skog. Det är nästan kväll och himlen har ett underbart vackert sken och stjärnorna börjar synas. Och månen lyser upp den härliga gläntan där du vilar i det här magiska skenet. Någonstans i fjärran kan du höra syrsornas ljud, som även det är rogivande och lugnande och bjuder in till en trygg och säker känsla. Och där du nu ligger vilsamt och stilla kan du bli medveten om ett underbart välgörande ljus ovanför och runt ditt huvud. Det här ljuset är så otroligt avkopplande, har en läkande och mildrande effekt. Det speciella med det här ljuset är att det kan ta välmående och friskhet och bra egenskaper från delar av dig som är friska och där du mår bra, och lagra dig i det här ljuset. Sen kan ljuset sprida de här bra och välgörande egenskaperna på andra delar där du kan känna obehag och
därmed göra så att de här delarna känner sig bättre och mår bra på alla sätt. Och nu när det här ljuset lyser på ditt huvud vill jag att du tillåter att det sprider sig ett lugn över hela ditt huvud. Och du kan börja känna lusten att vilja acceptera den här värmen och tryggheten, reparerandet och avkopplingen som kommer från det här ljuset. Som får dig att slappna av djupare och djupare med varje andetag du tar. Och föreställ dig vidare att det här ljuset rör sig neråt. Neråt över pannan. Och då vill jag att du tillåter din panna och alla de här små rynkorna bara börja slappna av helt. Och för varje andetag du tar andas du in ljusets behagliga värme, trygghet, välgörande avkoppling in i kroppen. Så får du att slappna av än mer. Och när du andas ut så andas du ut stress och dåliga känslor. Om du har eventuella spänningar och obehagskänslor så föreställer du att du andas ut dem och låter det förgås i det här ljuset. Precis så. När det här välgörande ljuset rör sig ner mot dina ögon kan du känna att du tillåter dig själv att slappna av fullständigt i dina ögonlock. Och alla muskler runt dina ögon. Vilket gör det lätt att känna att ögonen känns trötta och tunga. Så tunga att det kan vara allt för mycket besvär att ens försöka att öppna dem. Dina ögonlock kan börja fladdra och rycka lite, vilket är helt naturligt. Och ett tecken att du nu sjunker djupare ner. Och allt eftersom det här välgörande ljuset rör sig längre ner mot näsan och munnen. Och musklerna runt näsan och munnen, de där små musklerna längst ut i mungiporna som du kan bara låta slappna av nu. Du kan till och med låta hela munnen bli avslappnad. Så avslappnad att tänderna kan få ett mellanrum mellan över- och underkäken. När underkäken slappnar av helt och fullt. Lägg märke till hur ljuset nu täcker hela ditt huvud och samtidigt så kan du lägga märke till hur huvudet känns tyngre. Huvudet känns tyngre så du kan slappna av djupare. De allra flesta människor brukar uppleva samtidigt hur musklerna i ansiktet slappnar av. Och det är lätt att låta avslappningen öka i styrka och sprida sig ännu snabbare genom nacken, runt dina axlar och ut i underarmarna, ut i händerna och dina fingertoppar. Och ibland kan man undra vilken och dina händer som är mest avslappnade, är det den vänstra eller är det den högra? Oavsett vilken hand som är mest avslappnad hos dig så kan du tillåta dig själv att slappna av ännu djupare.
Låt nu ljusets avslappning spridas ner över bröstet och mellangärdet och ner mot ryggen. Och låt det välgörande ljuset bara värma ryggen och släppa alla spänningar och gör så att det känns behagligare och du slappnar av djupare. Och jag vet inte hur mycket mer avslappnad du är nu, men ju djupare avslappnad du blir, desto bättre brukar det kännas, och ju bättre det känns, desto djupare vill du gå. Och tillåt nu det här avslappnande, välgörande ljuset fortsätta neråt från mellangärdet ner mot framsidan av dina lår, baksidan av låren, knävecken, smalbenen och vaderna, ovansidan av fötterna. Och undersidan via hälen och hålfoten ända ut i tårna. Låt nu det här avslappnande, välgörande ljuset lysa på hela dig och sända en våg av välgörande, reparerande avslappning genom hela dig. Från huvudet, genom hela kroppen, ut genom tårna. Du kan till och med låta din hals slappna av fullständigt, och det är inte ovanligt att man kan känna en stark vilja att svälja nu, vilket är fullt naturligt och ett tecken på att du är på väg att slappna av djupt nu. Och från och med nu, tills vi är klara med den här stunden, så vill jag att du går djupare och djupare ner i ett fysiskt och mentalt lugn. Ett avslappnat tillstånd, vilket kommer göra att du kan utvinna allt som finns att lära här i ditt undermedvetna. Som du också kan ta med dig senare när du vaknar. Och det är helt okej att när som helst låta den här avslappningen glida över till en djup, välgörande sömn. Och ett av de mest effektiva sätten att bli av med olika obehag, spänningar, är att slappna av djup. Och låta det här obehaget bara försvinna långt iväg. Och nu tänkte jag ta och berätta lite om smärta och hur det fungerar. Och om du kan tänka dig hur det fungerar om du har bränt dig någon gång. Kanske doppat foten i för varmt vatten eller lagt handen på en platt. Eller en het kamin. Och vad som händer då är att vårt undermedvetna, som hela tiden vill skydda oss, märker att det är farligt och rycker undan handen eller foten direkt innan vi ens är medvetna om att det är varmt, så att vi inte blir skadade. Och vad som händer sen är att direkt efter det skickas en ny signal från hjärnan ut till den platsen som brände sig eller gjorde illa sig på något sätt. En substans som kallas substans P. Och det skickas till den här platsen
och det här får personen att känna ett obehag från att man brände sig eller vad man nu gjorde. Och kort sagt så kan man sammanfatta det att smärta och obehag sker i vår hjärna och egentligen inte på platsen man skadar sig, utan det är en signal som skickas, och det här gör att hypnos och den typen av behandling är ett effektivt sätt att hantera och mildra. En effekt av djup avslappning är att hjärnans signaler om det här obehaget har svårare att nå fram. Vilket gör att det känns mycket bättre. Och att man därför kan slappna av djupare och få det att kännas ännu mycket bättre. Så man får en god cirkel. Precis så. Och den som har någon åkomma som ger ett obehag vet att det här obehaget tenderar att dra till sig uppmärksamheten. Vilket gör att man märker det här lite mer och att det är lätt att hamna i en dålig spiral. Det som är bra är att det är lika enkelt att hamna i en god spiral. Där man tänker mindre på obehaget. Vilket gör att det känns mindre och mindre. Du kan exempelvis föreställa dig att du håller på med någon aktivitet där du har varit väldigt fokuserad och helt inne i det du har gjort. Du kanske har mekat med bilen, håller på med någon sport, jobbat i trädgården eller någon annan aktivitet där du har varit helt inne i den aktiviteten. När du är klar med det här och kommer in och kanske tvättar av dig, märker du att du har gjort det illa och det blöder från någon jacka eller från någonting som du har fått som du inte har märkt, och plötsligt börjar du fokusera på det här och märker att det börjar göra ont. Och det gör bara det för att du har lagt fokus på det här och börjar du tänka på andra saker och gör andra saker som kanske är roliga eller liknande, så är det lättare att låta obehaget bara försvinna iväg och bort. Och eftersom smärta skapas i hjärnan och det är samtidigt som ditt undermedvetna vill skydda dig, vill att du ska må bra, ha ett bra liv, så vill jag be ditt undermedvetna att göra de förändringar som behövs för att ditt fokus hamnar på andra saker. Och att du i och med det mår bättre och får ett bättre liv med mer frihet och glädje. Och just därför är det lätt för dig att glida ner djupare mot en djup, härlig sömn. Jag skulle vilja att du föreställer dig känslan som man kan ha när handen har somnat någon gång. Man har suttit i en konstig ställning så man knappt har någon känsel i handen. Och kan föreställa dig en liknande känsla om man har doppat sin hand i riktigt kallt vatten eller snö och det blir en avdomnande känsla i handen.
Föreställ dig den här bedövande känslan i handen. En känsla som får, som om handen har fått en bedövningsspruta. Ta en stund och föreställ dig den känslan. Och tänk dig att du kan dubbla den känslan så handen blir dubbelt så bedövad. Och dubbla den känslan en gång till. Och en gång till. Samtidigt som du fortsätter att slappna av djupare. Och känn den bedövade känslan i handen. Och dubbla den känslan en gång till. Precis så. Vill jag att du föreställer dig att du lägger den här bedövade handen på det område där du känner något obehag eller smärta. Och låter den här bedövande känslan du har i handen föras över. Föras över till det stället där du känner det här obehaget och mildra svullnad, mildra obehag, mildra inflammationer. Och låta den här bedövningen gå över till den platsen. Som gör att du mår bättre samtidigt som du känner dig bättre. Samtidigt som inflammationer minskar och läkeprocessen påbörjas och ökar i styrka. Och medan du nu håller på att gå djupare och är redo att sova nu, så vill jag att du ska föreställa dig att du har som ett kontrollrum i ditt inre. Ett kontrollrum som kontrollerar allt i din kropp. Och vissa saker sköter ditt undermedvetna om helt. Så som takten dina naglar växer och andra saker. Men vissa saker kan vi ta kontroll över tillfälligt, som exempelvis vår andning, där vi kan kontrollera våra andetag. Vi kan ta ett djupt andetag och andas ut medvetet. Medan släpper vi kontrollen på andningen, så tar det undermedvetna över och sköter den delen åt oss. Och eftersom obehag på olika ställen i kroppen skapas i vår hjärna, så har jag signaler som till den platsen där obehaget känns. Så vill jag att du föreställer dig att det finns ett vred eller en knapp eller en spak, vad du nu kan föreställa dig, som kontrollerar den här signalen av obehag som skickas. Och börja med att observera först vad den är inställd på. Och sen vill jag att du ska föreställa dig att du drar ner den så långt som du kan och som ditt undermedvetna tillåter dig. Här kan du med fördel återkomma flera gånger och lyssna på det här flera gånger och justera ner den här signalen mer och mer. Så du mår och bättre för varje gång. Och släpp taget nu och sjunk djupare mot en djup och härlig sömn.
Och när du vaknar så vill jag be ditt undermedvetna att göra de förändringar så att du mår bättre och mindre obehag. Att du börjar läka. Att du minskar inflammationer. Och att du får ett bättre allmäntillstånd. Känner dig mer positiv. Mer utvilad. Och ditt undermedvetna som finns där för att skydda dig och vill att du ska må bra och ha det bra. Jag vill be ditt undermedvetna att göra de här förändringarna. Och jag vill att du får med dig de här förändringarna och låter dem vara med dig även när du är vaken och har sovit klart. Men det är inte dags att göra det nu, utan nu ska du bara släppa taget och gå djupare. Somna nu. Och du mår bättre och tillåter dig själv att glida iväg i en skön, avslappnande sömn. Sov nu. Och bara släpp taget och somna nu. Djupare och djupare och djupare. Och slappna av. Du är trygg. Sov nu. Somna nu. Och bara släpp taget och somna nu. Djupare och djupare och djupare. Och slappna av. Du är trygg. Sov nu. Somna nu.
och bara släpp taget och somna nu. Djupare och djupare och djupare. Och slappna av. Du är trygg. Sov nu. Somna nu.
Och bara släpp taget och somna nu. Djupare och djupare och djupare. Och slappna av. Du är trygg. Sov nu. Somna nu. Sov nu. Somna nu. Sov nu. Somna nu.
och bara släpp taget och somna nu. Djupare och djupare och djupare. Och slappna av. Du är trygg. Sov nu. Somna nu.